Hej! I denna delen av bilspelet så tänkte jag skapa bilen och visa hur man kan få den att bli påverkad av fysik i 2D. Så för att få en bil så tänkte jag att vi kan googla. Sen vill vi jättegärna ha en ifrån sidan, så vi säger Lamborghini from side. Ja, men den här är jättefin. Den gillar jag. Så jag tar den här bilden. Och sen kopierar denna. Och nu tänkte jag visa lite grann hur man kan använda sig av Photoshop. Det visade jag inte i förra videon med gräset. Men jag tänkte kunde visa dig denna. Så ha Photoshop installerat. Skapa en ny bild. Har ni klistrat in eller kopierat bilden så kan ni bara trycka Ctrl V för att klistra in den bilden ni vill ha. Sen så vill jag separera bilden ifrån bakgrunden. Det första jag börjar göra, det är faktiskt att kroppa bilden. Det hittar man här, Crop Tool. Då kan jag dra en rektangel här. Och sen vill jag ta bort bakgrunden. Och då använder jag faktiskt trollstaven för detta. Och den gör ett ganska bra jobb. Så jag trycker delete. Nu har jag fortfarande bakgrunden kvar här som ett lager, så jag drar ner det på papperskorgen. Och sen vill jag också kasta det vita området under bilen och även skuggan. Här ser jag dock att One-toolet på något sätt är lite för stark, så då kan man ändra toleransen här uppe. Nu var den för svag, så jag ökar det lite till. Det här funkar bättre. Så jag markerar lite av de svarta områdena här och kastar dem. Därefter så ser jag att det finns fortfarande lite saker kvar här under. Så jag använder lassoverktyget som ni hittar här uppe för att dra en liten snabb markering här under. Runt omkring och kasta. Nu kommer jag kroppa en gång till. Flytta upp hit. Och sedan har jag ju mycket saker här som jag kanske inte vill ha och det kan man ju få bort om man nu vill det. Men jag låter faktiskt det här vara så här. Så jag är nöjd med bilen som så. Nu sparar jag bilen. Men innan jag sparar bilen vill jag faktiskt titta på dess storlek. Och vi kommer ihåg om vi tittar på vårt Unity att varje sån här liten ruta var 50x50. Det innebär, om vi tittar på bilden nu, som är 1400, då kommer den bli gigantisk. Så jag vill säga att bilen bara ska vara 600. I storlek. Och nu sparar jag bilden till mitt projekt som car. Om vi vill att hjulen ska rulla så kan det vara en bra idé att faktiskt klippa ut dem också, kom jag på just nu. Och för det kan vi använda det här elliptiska markeringsverktyget. Om vi håller inne shift när vi drar så kan vi dra lika stort. Och med allt så kan vi flytta. Sådär. Jag kopierar detta däcket och sen klistrar in det på samma ställe. Då har jag det här. Nu ser vi att mitt verktyg håller på att låsa sig till en massa saker här. Om man vill stänga av det kan man gå in på View och sen trycka på Snap. Så där har jag ett däck. Och sen flyttar jag mitt däck här. Hit. Nu är detta lite för litet. Så med verktyget Free Transform som man hittar på Ctrl T och hålla upp i ett hörn så kan man justera storleken lite här på däcket. Så nu har vi ett bakdäck och ett framdäck. Jag sparar framdäcket först. Jag vet inte varför den inte vill spara. Då tar vi Quick Export as PNG. Assets Textures. Car Wheel Front. Och sen så tar jag det andra däcket och exporterar det också. Car Wheel Back. Och sen går jag in i Unity. Så nu har jag min grafik här eftersom jag sparade det i min folder. Nu kan jag klicka och dra ut bilen för att se hur den ser ut. Och jag kan också klicka och dra ut ett däck för att se hur det ser ut. Så de är ganska stora.
fortfarande, men det kan vi faktiskt justera lite i efterhand. Så jag drar ut allt det som jag behöver. Sen zoomar jag in. Och nu så vill jag gruppera allt det här under ett objekt. Så jag tar Game Object Create Empty. Och det här döper jag till Car Controller. Och sen markerar jag de andra och drag-droppar dem under Car Controller. Nu får jag positionera allting också. Så jag vill att framhjulet, som nu ligger faktiskt under. Det vill jag inte. Jag vill att det ska ligga ovanför. Det ska vi justera snart. Eller måste vi justera nu direkt. Så vi säger här. Här finns det Order in Layer. Detta sätter till en etta. Och så gör jag samma sak med Car Wheel Front också. Och sätter Order till en etta. Då ligger bilen på nolla och ett är större än noll. Det är därför det hamnar framför. Så flyttar jag det ungefär hit. Sen gör jag samma sak med frontwheelet. Sätter jag bakhjulet. Och sen ska vi ta frontwheelet. Nu ser jag dock en sak. Och det är att min pivotpunkt, den befinner sig på helt fel ställe faktiskt. Och det här har att göra med att när jag exporterade bilen så exporterade jag hela stora bilen när jag egentligen ville bara ha däcket som en liten enhet i sig själv. Så jag kommer faktiskt bara använda mig av ett hjul nu. Jag ångrar mig lite. Jag kroppar ut det här däcket till dess dimensioner. Som så. Sen sparar jag detta däcket som car wheel. Och sedan kan jag faktiskt kasta de här två däcken. Och det kan jag göra det samma sak med de här två. Och nu kan jag använda mig av detta däcket. Och nu ser jag att den här finns i center av pivotpunkten finns i centret av objektet. Och det här är viktigt eftersom jag kommer rotera däcket. Så nu har jag car wheel, lägger det under bilen, flyttar upp det där jag vill ha det. Och sen gör jag en kopia med Ctrl D och flyttar den till bakre däcket. Sen är detta car wheel front. Ctrl A, Ctrl C. För att klistra in det till detta. Sen så lägger de lite i ordning också så här. Okej, nu har jag allting här samlat under bilen. Och nu kan jag faktiskt justera storleken på bilen också eftersom den inte riktigt passar i storlek. Så jag skalar ner den lite. Flyttar den upp till kullen här. Och detta jag kan bli lite större. Detta är jag ganska nöjd med. Så. Jag vet inte riktigt varför car. Jag ska göra så här att jag flyttar ut detta. Jag kastar detta. Jag markerar dessa. Jag trycker Game Object. Create Empty Parent. Car Controller. Och nu har jag det i mitten. Så jag vet inte. Någonting med den förra Car Controller var så att det är ganska viktigt att man får den här pilen eller gizmon, X, Y, Z gizmon i mitten på vissa objekt. Och just nu hade jag den lite till höger så det var därför jag valde att kasta själva föräldern, det tomma gameboardet som var föräldern och skapa det på nytt och drag-droppa in det där. Okej, så nu har jag bilen som sådan här. Efter man har skapat bilen så kan man lägga på en sak som heter Rigid Body 2D. Ni kanske kommer ihåg Rigid Body ifrån bowlingspelet, men det är skilda Rigid Bodies för 2D och för 3D. Tänk på det. Sen om jag nu kör spelet så kommer bilen att ramla igenom terrängen. För terrängen behöver ha en collider. Och då går jag längst ner och trycker Add Component på terrängen.
Kolliden för min miljö heter Edge Collider 2D. Och den här kan man använda för att då skapar denna Edge Collider, den vet om terrängen och skapar en collider för att anpassa sig till den. Nu har den inte uppdaterats riktigt. Då kan det hända att man måste uppdatera collidern här. Så, ja där, nu uppdateras den. Så nu har jag en collider här. Denna collidern ligger ett stycke över min terräng och det är jag inte riktigt nöjd med. Så jag ska se om jag kan i Y flytta ner den lite grann. Det blir väl bättre. Inte riktigt 100 där, men jag nöjer mig så länge. Sen behöver bilen ha en collider också. Så för min bil så vill jag ha en collider. Så jag trycker på min bil och sen väljer jag add component. Collidern som jag vill ha på min bil heter Polygon Collider 2D. Och när man trycker på den så skapas det en polygoncollider som har formen på den bilden som man markerade ifrån början. Nu ser jag dock att det här kan skapa problem här, där jag faktiskt egentligen vill ha en lucka för själva hjulet. Så då måste jag gå in i Photoshop igen och ta bort de här hjulen helt. Lite dåligt planerat av mig, men vi tar bort det däcket. Och sen tar vi också bort detta däcket. Och sen sparar vi bilen en gång till på den gamla bilen. Så kommer det uppdateras här. Men bilden uppdateras. Ska se om bilden uppdaterades. Vi tar bort Polygon-collidern. Nej, vi behövde kunde resetta den. Perfekt. Och där fick vi den nya. För däcken ska spinna här inne. Kan hända att jag behöver dem göra ytterligare lite större. Eller däcken mindre faktiskt. Okej. Så nu har bilen en Polygon-collider. Den ska också ha en och car-controllern har en rigid body. Och min terräng har en edge collider. Så om jag nu trycker på play. Så ska vi se om bilen ramlar ner och fastnar på terrängen. Nu ser vi väldigt lite av vårt spel. Så jag väljer att trycka på min main camera. Och sen kan jag. Sen med sizen här kan jag kontrollera lite bättre hur mycket jag vill se. Nu är det dags för däcken. Och för däcken så finns det någonting som heter Circle Collider 2D. Och det vill jag ha för framdäcken och för bakdäcken. Jag vill flytta lite här så att jag kan se lite bättre vad som händer. Så jag flyttar ner mig till hit ungefär. Och sen flyttar jag kameran hit också så att jag får en liten bättre koll på vad som händer här när jag testar. För att däcken ska bete sig som riktiga däck så kan vi lägga på någonting som kallas för en wheel joint 2D. Och då så kommer däcken att bete sig som riktiga däck i formen av att de kommer att komprimeras. Så jag lägger till två sådana här wheel joints och sen vill jag binda de här wheel jointsen till min rigid body för min bil. Så det är ju min car controller så jag skriver car controller här och så gör jag detta för båda däcken i scenen car controller och nu så ser man varifrån de här kommer att bouncea och då kan vi faktiskt dra dem till hit. Lite ovanför. Tänker jag att detta är fjädringen i bilen. Nu ska vi se om vi får
Yes, där börjar de snurra och nu är de helt lösa också. Så vi kan se nu när vi playar att de beter sig lite konstigt. Vi kan påverka eller förändra deras egenskaper i suspension på wheeljointen. Vi kan öka frekvensen från 2 till, låt oss säga, ja men 11. Och så gör vi det för båda däcken. Och dämpning behöver inte alls vara lika stark. Så vi drar ner dem också. Och så testar vi nu. Det är bättre, men vi ser att däcken hoppar upp till där vi satte dem och det är inte riktigt där jag vill ha det. Så jag drar ner den här punkten ett stycke. Och så testar vi igen. Bättre, men jag behöver dra ner dem ett stycke till. Det ser bättre ut, ja. Jag tror dämpning måste bli ännu mindre. Här kan man testa sig fram till man hittar det som passar en själv. Så vi kan också testa att flytta upp bilen lite grann högre upp i backen och rotera den lite för att se hur effekten blir. Just nu märker vi att bilen är lite för stor för terrängen. Så vi behöver faktiskt göra bilen ännu mindre. Nu funkar bilen bättre. Dessutom så vill jag att bilen ska peka åt andra hållet. Så jag ångrar rotationen helt. 0.